När livet kan förändras på ett kort ögonblick, är det viktigt att ha någon där som finns där genom allt. Det vet inte minst Elisabeth Betan Andreasen. 13 juni 2016 kommer för alltid att vara en sorglig dag för stjärnan. Hon och maken Tor befann sig i parets stuga efter en härlig helg tillsammans. De anlände till stugan på fredag och på lördag hade Tor varit med och firat en vän som firade sin 60-åriga födelsedag. Det blev det sista firandet som Tor närvarade på. Efter 27 år tillsammans tog kärlekssagan slut. Tor föll i parets stuga och gick bort en kort tid senare efter att ha fått en hjärtattack. 64 år gammal somnade hennes älskade Tor in. Men för Betan har det också varit svårast att bära på tyngden av att deras döttrar Anna och Nora inte längre har deras pappa i livet. Numera lever Betan med sin nya kärlek Øystein Sørum sedan ett par år tillbaka. Och att ha kärleken vid sin sida har hjälpt genom sorgen. Det känns skönt att leva i tvåsamhet igen. Att ha någon att dela glädje och vardag med, har hon tidigare sagt till Expressen. Men det är inte bara nya kärleken som troget funnits med vid Bettans sida. Under många år har hon varit bästa vän med folkkära artisten och programledaren Lotta Engberg. Genom vått och torrt har hon funnits där och stöttat, något som Bettan värdesätter högt. Lotta är ju min bästa kompis idag, vi umgås mycket, säger Elisabeth Andreasen till Expressen. Även när Lotta själv gick igenom en tuff skilsmässa. Fanns Betan där för henne. När artisten skilde sig från Patrik Elersson 2015 fanns vännerna där för varandra. Nu har Betan och hennes Øystein, Sørum, varit här hos mig och Mikael, Sandström, och käkat middag. Nästa gång är det vår tur att åka till Oslo, säger Lotta Engberg. Thank you.